F-187, en exciterad väteatom, återgår till grundtillståndet och sänder ut fotoner. I ett laboratorium mäts fotonernas våglängd och resultatet blir, och så är det här då, 99, 103, 123, 488, 660 nanometer. Vilket värde på Rydbergs konstant ger experimentet? Lite jobbig uppgift på det sättet att man får försöka göra en undersökning för att bestämma vilka övergångar som kan höra till vilka våglängder. Jag gjorde det här med kalkylbladet i GeoGebra och jag bara visar kort hur jag gjorde. Så här har jag växlat över till GeoGebra och jag satt in ett antal övergångar. Det här ska då vara från N2 till N1, så 2 till 1, 3 till 1, 4 till 1, 2 till 3, sådär. Och sen så skapar jag en formel, och det här är då de olika våglängderna, om jag hade 5 stycken, så skapar jag en formel för att bestämma Rydbergskonstanten utifrån den övergången och en viss våglängd. Och sen så kopierar jag den formeln och så fick jag den här ytan med värden. Och då kunde jag identifiera att den första för våglängden 99 nanometer så stämmer det här värdet bra in på Rydbergskonstant. Jag vet ju ungefär att Rydbergskonstanten ska vara någonstans på 1,09-1,08. Och det här är det bästa värdet. Och då skulle den våglängden svara mot övergången 4 till 1. Sen i det andra fallet så skulle den våglängden 103 nanometer, det skulle svara mot övergången 3 till 1. Och då fick jag det här värdet på Rydbergskonstanten. Och sen hittade jag den där, ja, 2 till 1. Och sen hittade jag den här, det skulle vara 4 till 2. Och slutligen för den sista, då skulle det vara 3 till 2. Och när man sen har hittat de här övergångarna och tillhörande Rydbergkonstant, ja, då tog jag bara ett medelvärde på dem. Och då fick jag det till 1,087 gånger 10 upphöjt till 7. Boken fick av någon anledning till 1,088. Men jag får det till 1,087. Så den här utredningen skulle ge RH lika med 1,087 gånger 10 upphöjt till 7. Och det här kommer ju vara inversa metrar. Meter upp till minus 1. Som är enheten. Och nu är vi färdiga med denna.